Jag ska bara hoppa lite nu. De fick det bara nu. Ja, jag failade. Och sen ska vi också upp där. På balkongen. Det säger jag att jag ska hoppa ner. Ja, inte bra. Det är 4 meter här i alla fall. Någonting där. Oj! Okej, 3, 2, 1, 0. Fel! Vi springer lite till. Ja! Vi gör lite våld här. Så jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet. Kan jag vänta? Lite specialare. Jag skit åt det här i foten en sak. Tusen. Mysigt.